När du kommer från sådana områden är det mycket att typ ibland du inte kanske passar in och kanske inte uppskattat på samma sätt, men att du ändå måste fortsätta kämpa och liksom inte ge upp och tvivla inte på dig själv. Du kan förbättra dig, men du behöver inte byta alltså spelstil eller vem du är. För sen kommer du landa någonstans där någon uppskattar dig och då kommer du få din chans. En liten pojke med en stor talang som inte riktigt uppskattades. Så kan man beskriva Mustafa Zeidans resa från Helsingborgs förorten Närlunda. Här hade han kusinerna Abbe och Imad Khalili att se upp till. Så, välkomna. Men närmast av dem alla var en jämnårige med samma namn, Mustafa Khalili. Hans föräldrar bor på andra våningen. Ja. Mina föräldrar bor på nionde våningen. Så. Och Imads föräldrar bor på åttonde våningen. Och min mormor och morfar bor på femte våningen. Och min farmor och farfar bor på sjätte våningen. Så det här är ert höghus? Ja. Och fjärde våningen min farbror också. Så jag har hört att det kallas Khalili Tower. Khalili Zeidan Tower, exakt. Aha. Men växte ni upp i det här höghuset? Ja, då var det fler olika färger på det. Men ja, nu är det lite fräschare. Så. Mm. Ja. Här har vi en fritidsgård där det står, du ser vilka som är med. Jag är inte med där. Det är lite sjukt. Men det börjar bli dags nu. Jag har pratat med dem, det är dags. De har lovat mig få se. Antagligen kommer jag få en vägg där jag egen är... Egen vägg. Då är det värt väntetiden. Men Abbe är där i alla fall. Abbe är där. Bilden är från U20 när de vann. Så. Det kliar lite här. Just nu det brinner, ska inte ljuga. Alltså, jag brinner lite. Liksom, vad händer? Kom igen. Den bortglömde, men det är okej. Okay. Men på riktigt, har du känt den att du har hamnat lite i skuggan? Jo, så. Du är ju från det här området och många bra spelare härifrån. Ja. Men du är väl kanske den man har pratat minst om? Både ja och nej skulle jag säga. Sen jag kom tillbaka efter England och spelade i lite mindre klubbar och det, så kanske, absolut. Då var det inte. Då var det lite mindre. Men efter det så har jag jobbat upp. Nu för tiden har han lämnat platsen i skuggan bakom sig. Den karriär som en gång började i Högaborg fortsatte som ungdomsproffs i Aston Villa och sen studsade runt bland en rad svenska klubbar har nu hittat till MFF. Och det är inte bara i Malmö folk bänkar sig för att se honom spela. Här brukar de sitta när det är match, så brukar de, tror det eller ej, men de brukar hänga upp en tv där och så sitter de allihopa och kollar matchen också, så de missar inte. Och sen så finns det såna flera bänkar som man bara flyttar fram. Och så hämtar folk stolar så att man sitter VIP där framme och sen blir det lite sämre och sämre plats. Courtside. Ja, courtside. Och du har ju ett litet tak där så att de som sitter där under taket, de är skyddade om det regnar eller något. Det regnar också, det är skyddat. Derbyt på söndag. HIF mot Malmö. Vilka håller de på? Alltså, jag tror det blir lite utdelat där. Khalili Zeidan, det blir lite hetsigt kanske. Nej, men jag tror de vill väl, vill båda väl. Liksom. De säger det spelar ingen roll. Jag tror det är bara en glädje. Mustafa och Abbe har nu inte spelat. Jag har aldrig mött Abbe, jag har bara mött Imad. Så, men känner jag dem bra, alltså väldigt väl, så kommer de säga 2-2. Mustafa och Abbe 2-målsskyttar båda. Jag känner dem så bra. Eller varsitt hattrick. Varsitt hattrick, ja, de älskar detta. Det här området aspirerar på något slags svensk rekord i att producera fotbollsproffs. Henrik Larsson, bröderna Martin och Marcus Olsson och kusinerna Imad, Abbe samt Mustafa växte alla upp inom ett par hundra meters radie. Alla uttagna till Sveriges herrlandslag eller vinnare av Allsvenskans skytteliga. Om du är från Helsingborg, då är det, tror jag, en grej att Närlunda, det är där det kommer. Liksom. Alla vet vad det är när det kommer till fotboll. Så för mig var mina kusiner, sen då Henke och Martin och Marcus, liksom, så man har alltid sett upp till dem. För mig har det alltid varit liksom, att jag ska också, om jag kände också att jag var bra och att det funkade, då verkligen kände man att det var något att se upp till. Du vet att det är rätt ovanligt, va? Jag kan tänka mig, om man är härifrån, tänker man det naturligt att det kommer fotbollsspelare härifrån. Man blir lite bortskämd när det kommer till just den biten. Att man typ så, jo, men det är klart att
det är vanligt, men det är inte det när man tänker efter. På ett så litet område, 6 spelare, det är mycket. Stans stora lag mot grabben få trodde på. Det är en tacksam historieskrivning inför helgens Skånederby. Det var här han skulle få fart på karriären, men det blev i Jönköping, i Uppsala och i Malmö. Jag har alltid sagt att fotboll är en åsiktssport. För vissa kanske jag passar in i deras spelsystem, för vissa gör jag inte det. Och det är helt okej. Jag respekterar det oavsett vad. Att komma till din hemstad och möta det stora laget i din hemstad, vad väcker det för känslor? Såklart, det är kul. Det är kul, för som sagt, jag har aldrig fått bevisa i denna staden riktigt vad jag kan och vem jag egentligen är. Fick ju inte chansen så mycket här. Och har aldrig spelat på Olympia mot Höje.